Hej, vet ni vad vi ska göra nu? Nu ska vi åka och fiska med GoPro. Så ni kommer få se det typ så här. Det ena är typ så här, vi var in stora gäddor. Om det skulle finnas där i ån. Men det finns ju tydligen inte ens bottenapp. I am ready. Två fiskespön. Dubbelt så mycket bottenapp. Skulle kunna ta den stora hoven. För man får något stort bottenapp. Med en hand om jag kan. Det här ska bli så roligt. Synd bara att jag är rädd för vatten. Och båtar. Och fiskar. Och älvor och motorer och metrar och kastar. Så ligger en brungörn här under den där lite grann. Finns det något här som vill döda mig? Nej. Yes. No. Nu ska jag visa min styrka. Vi är tysta. Vi binder den mot det här grästrået. Så. Det är så svårt att köra utan honom. Får man klappa? Nej, det här ska nog gå bra, ska vi se. Nu har man kommit på att man har glömt ordna. Får falla med händerna. Fint väder. Gott om botten upp. Gässen ser ut att vilja döda mig. Det går bra där. Hej, jävla ro. Man skulle ha fiskedrag utan krokar. Vänta nu. Nej. Sådana grejer man har hos tandläkaren. Så ska man kasta ut det som flyter först. Eller det som sjunker först. Ole Rudolf King. Jag har aldrig huggit på båda. Finns ingen fisk. Jag vill knappt vad som helst, förutom under den bron, för att det finns monster här under. Nappa inte, nappa inte, nappa inte, nappa inte, nappa. Det är bara med fisk! Vad var det med 17 år sedan jag fick någonting? Vad 17 är det här? Allvarligt, jag har inte fått någonting på 3 år här, typ. Det känns inte så stor, men någonting som har stått på detta. Åh, det bara hänger efter. Om det kommer tid till så går den och bajsar jag ner mig, jag lovar. Loss. De små sätter sig bra och de stora sätter sig dåligt. Skaka loss dig, kom igen, kom igen. Och skaka till. Bra, bra. Spott ut den. Spott ut den. Jag vill hjälpa dig. Ja, okej. Men vi är blöt också. Lugn, vi ska avkolla oss. Vad är det att ta in i hoven? Om du, jag lovar, om du inte försöker äta upp mig så tänker jag ta oss det. Inte fasta den, inte fasta den. Din igen! Jag är rädd, jag gör så bara enda gång. Och så kommer en haj och hugga mig i handen. Eller haj vet jag inte riktigt. Blåval kanske. Kan man hänga, man kan käka, just det, draget är fortfarande. Ja, vi kör på. Kasta över bron. Måste få bort. Alla, ledtrådar. Han vill inte ha någon blod i båten. Så man åker dit. Skrumba, skrumba. Det har inte hänt någonting här. Inget blod. Inget har hänt, så brukar vi säga på mördarkurserna. Jag var ute och fiska. Jag fiskar vi. Det är inte människoblod.
Och så sett killen så kan jag två saker samtidigt. Just nu så ro jag en båt och håller koll på två spön. Och filmar allting. Och pratar med mig själv. Och har fått något i ögat. Det kanske var blod från människa. Jag menar, gädda. Det här är snyggt i. Det ekar. Nej, man ska inte vara rädd för att sticka ut. Hörde du det? Just det. Han är fiskaffären så får ni inte fisk på dem och får ni lämna tillbaka dem. Varsågod. Nej, men jag har faktiskt fått fiskpanna innan. Faktiskt första gången vi testade den. Och typ använde de här grymt bra, ska ni veta. För bottenapp! Hejdå, ja, ja. Vad i helvete? Fuck you, fuck you! Vad landade den? Här är tur att det inte var det stora draget. Fast det flyter på sig bättre. Jag lovar att hugga en fisk på säkert nu. Nu kommer jag få krokar i munnen, men jag kommer i alla fall inte bli uppdragen. Vass? Ovass? Nej, det är också vass. Kom ihåg de tiderna. Det var en måndag. Fint väder. Fick en gädda under bron där. Det var för 10 minuter sedan. Nej, det var en halvtimme sedan. Jag hängde en gång. Det var... Ska jag komma? Trevligt. Hej. Snälla gud, hugg inte nu. Amen. Det är inte så att jag är rädd för monster eller så. Alltså det är roligare att få fisken i ljus när man ser att man får fisk liksom. Alltså jag kan sova över det under den i flera veckor i sträck. Monster liksom, det finns ju inte ens. Tänk mig som flygkapten va. Släppa ratten. Ja, det var en fluga. Yay! Jag tror nästan den väger mer igen. Vet ni vad vi ska göra nu? Nu ska vi göra en Instagram-film. Och ni får bara hänga med bakom kulisserna. Häng med! Kameran, ser ni? Där ser ni själva. Eller, vänta nu. Nej. Men ni ser mig. Nu ska vi göra så här. Vi ska lura den andra nu. Att jag vet att jag tappar hända. Men sen tänker jag bara plocka upp den igen. Nu kör vi. Solen skiner, har precis fått en gädda. Det går bra nu. Tror jag det blir bra. Sjönk den? Jävla. Då tänkte jag ha lite kräftigare. Jag trodde den skulle flyta. Fuck, den sjönk. Jag trodde den skulle flyta så jag bara kunde plocka upp den igen. Använd lite kräftbete. Nu står vi här utan fisk. Solen skiner, har precis fått en gädda. Det går bra nu. Fuck, den sjönk. Jag trodde den skulle flyta så jag bara kunde plocka upp den igen. Käftöppnare. Bra om man ska bli tandläkare. Jag berättade precis till Robin att jag tänkte baka en tårta. Men jag hade slut på mjöl. Så jag tänkte att jag åker ut i båten så kan jag kan hitta lite mjöl på botten. Så jag kan så dyka och hoppa i simmar till vi tar upp så här mjöl som jag har till tårtan. Men jag hittade ingen mjöl. Så jag tänkte att jag fiskar istället. Vad kul att ni frågade om jag fick någon fisk. Ja, jag fick en gädda. Tack för din fråga. Nej, men alltid när man inte... Jag får aldrig någon fisk och frågar alltid alla, har du fått någonting, så får man säga nej. Nu har inte ens frågat, nu har jag fått en fisk. Jaha, tack för din fråga. Fick faktiskt en gädda, tappade i den här precis. Går bra nu. Följer ni mig på Instagram? Inte, man kan kolla då på Instagram, sök på natur-Oskar på Instagram. Så gjorde jag precis en film, men det kommer ni se på alla filmer också.
står jag och håller i den. Jag har precis fått en elda, solen lyser, det går bra nu. Sen tappar jag i den så här, så skulle jag bara skoja, sen ta upp den. Så sjönk den. Är det något ni vill hälsa till filmen innan den är slut? Några sista ord? Innan jag dödar den. Innan vi stoppar. Ett. Goodbye.